Nu så säger jag välkommen till arbetsmarknadsminister Hillevi Engström, moderat. Ylva Johansson från Socialdemokraterna. Hillevi Engström, vad tänker du när du hör Annas berättelse? Hon har 500 kronor kvar i månaden när alla fasta kostnader är betalda. Ja, det är väldigt lätt att känna med henne som har mist jobbet och med andra som mister jobbet att det är en väldigt pressad och jobbig situation. Och det är därför som arbetslinjen att hjälpa Anna tillbaka till arbetsmarknaden är så otroligt viktig för oss. Att Anna ska ju inte ha 50 eller 80%, hon ska ha 100%, hon ska ha ett nytt jobb. Men när hon inte har jobb så har hon nu en a-kassa som är så låg så att hon bara 500 kronor i månaden. Känns det okej för dig? Nej, men det är det som jobblinjen handlar om. Det är att människor måste tillbaka till arbetsmarknaden. Att hon får ett jobb och får en egen lön. Och det är inte bara lönen och det att leva på, utan det handlar också om så mycket annat. Som vi såg i reportaget här från Malmö. Att vara utanför arbetslivet innebär ju isolering kanske, att man mår dåligt och att man tappar meningsfullheten. A-kassan har inte höjts på 10 år. Vill du höja den? Ja, vi har ju en politik för att skapa jobb. Och då är det viktigt att vad vi ska prioritera. Vi har satsat nu 8 miljarder de närmsta åren på att Anna och andra kommer i jobb. Vi sänker avgifterna för arbetsgivare. Men du vill inte höja a-kassan? Ja, vi vill se till att hon får ett jobb, att hon får 100% av sin ersättning. Men svaret är nej på min fråga. Nej, men vi har gjort en prioritering här att vi måste satsa på det som skapar jobb. Och jag kan ju se nu att utanförskapet har minskat med 165 000 personer. Vi har fler i sysselsättning och det... Man måste ibland välja och då är det jobbskapande att Anna kommer ingen tillbaka höjning av a-kassan. Som är det viktiga. Okay. Ja. Ylva Johansson, Socialdemokraterna vill höja a-kassan så att de som tjänar 25 000 får 80%. Är det rätt uppfattat? Ja, vårt mål är att de allra flesta ska kunna få 80%, men det är det förslag vi har lagt i årets budget. Ja, här är det 25 och sen så, ja, så den som tjänar 30 och över det, de får inga 80%. Men ni vill i alla fall höja taket. Varför är det här viktigt? Därför att en försäkring måste ju fungera så att en olycka kan komma ensam. Om man ska betala till en försäkring måste man också kunna lita på att den fungerar. Och nu är det inte bara så att den legat still, utan det är faktiskt så att regeringen har sänkt taket så att man får ännu mindre än det var innan. Och det är viktigt för individen, men det här är också viktigt för Sverige och för arbetsmarknaden. Därför att vi vill ju ha jag tror att det kommer behöva väldigt mycket mer rörlighet på arbetsmarknaden, mer av flexibilitet. Människor måste byta jobb många fler gånger under livet än tidigare än det varit tidigare. Och då måste man satsa på att det finns bra utbildning, att det finns bra arbetsmarknadspolitik, näringspolitik och att individen har en trygghet när man ska ta mellan de här jobben. Mellan de här jobben. Och har man inte det, då hamnar man i fattigdom istället. Och det vi höra nu från Hillevi Engström, det är att det är viktigt att folk får jobb. Det är ju ingen som har en annan uppfattning. Det finns väl ingen en annan som hellre skulle vilja ha ett jobb. Det är väl ingen som önskar att vara arbetslös. Men problemet är att er politik inte har skapat de där jobben, utan arbetslösheten är faktiskt högre än när ni genomförde till exempel försämringarna i A-kassan, som ni sa skulle leda till fler arbeten. Nej, men vi kan ju se nu att sysselsättningen har ökat med nära 200 000 personer som går till jobbet. Vi ser att arbetslösheten har ju gått ner. Sen har det kommit en allvarlig skuldkris. Och en finanskris som har gjort att många har förlorat jobbet. Saab har gått i konkurs. Och då tror jag det är oerhört viktigt. Vad ska vi prioritera mellan? Som Socialdemokraterna till exempel föreslår det är att man ska höja arbetsgivarens kostnader för att anställa unga. En fördubbling av avgifterna. Man säger nej till andra reformer och försvårar jobbskapande. Och vi måste skapa fler arbetstillfällen. Företag som växer och vill anställa Anna och andra. Och i det vägvalet att skapa jobb eller att satsa på ökade bidrag och ersättningar. Ett exempel är ju att ni satsar ungefär motsvarande pengar som en höjning av taket skulle kosta. Satsar ni på att sänka krogmomsen? Mm. Är inte det ett bra sätt för att få fram mer jobb? Är inte det bättre än att göra det bättre för de som inte har jobb? Nej, det är inget bra sätt att skapa arbeten. Och det är ju så att den här politiken, visserligen är fler människor i sysselsättning, men beror på att vi aldrig har varit så många svenskar som vi är idag. Andelen av vår befolkning som är i arbete är lägre än innan regeringen började med sin politik. Så att den har ju inte lyckats när det gäller jobben. Men den har lyckats när det gäller att skapa ökade klyftor. Sänkt krogmoms är inte en framkomlig väg för att skapa nya jobb. Där behövs istället satsningar på utbildning, på arbetsmarknadspolitik och på näringspolitik. Och man måste göra det så att människor har tryggheten att röra sig från ett jobb till ett annat. Rörlighet och flexibilitet. Ser du någon sån risk att den här rörligheten, att vi utvecklar arbetsmarknaden, att det går om intet om man är för rädd att bli arbetslös? Nej, men alltså att bli arbetslös är ju något väldigt allvarligt. Och jag tycker det är viktigt ändå att konstatera att sysselsättningen har ökat och att utanförskapet har minskat. Att de här reformerna vi har gjort, man måste se det i en helhet.
att de har lett till resultat. Och jag tycker ändå lite intressant, vi pratar om den här momssänkningen för restauranger. Det var ju också ett löfte som Socialdemokraterna hade i valet så sent som 2010. Och då var väl antagligen en analys också att det här kan skapa fler jobb i en bransch där väldigt många ungdomar finns och utrikesfödda. Så vi måste göra flera saker samtidigt. Att just nu satsa den största resursen på att höja ersättningarna tycker vi skulle vara synd när vi istället kan satsa det på jobbpolitik och att förstärka arbetsförmedlingen. Men A-kassan har inte höjts på 10 år och lönerna har utvecklats. Är det så du vill att det ska se ut? Eller hur tycker du A-kassan? Hur stor del av sin lön ska man få i A-kassa tycker du? Alltså, vi ska ju ha en omställningsförsäkring mellan jobb. Men när vi har ett begränsat utrymme, då kan man göra som Ylva Johansson, att satsa mer på bidrag. Eller som vi gör, att satsa mer på jobbskapande. Du satsar på bidrag? Att fler kommer tillbaka till arbetsmarknaden. Det är det skiljelinjen står emellan och det är ganska tydligt tycker jag när man vill fördyra anställningar, försvåra anställningar. Det är precis så här som Moderaterna ser det. Arbetslöshetsförsäkring, sjukförsäkring, pensioner, det är bidrag. Det är det inte. Det är försäkringar som människor har betalat för. Det är pengar som man har avsatt under sitt arbetsliv. För att man ska ha den tryggheten. Och ska man kunna våga ta steg i livet så måste man ha trygghet att kunna ställa om. Idag har vi inte en arbetslöshetsförsäkring. Det är på väg precis till någon del av ett försörjningsstöd. Därför att allt, det är väldigt få. Idag är det bara 4% av de som är arbetslösa som får 80% av sin ersättning. Hillevi Engström, får jag fråga, en nyhet i SVT här idag är att nästan 1,5 miljoner människor står utanför A-kassan. Mm. Är du inte rädd att det blir ännu fler som gör det och man får mindre för de här pengarna? Vi har ju en utredning nu där alla partier finns representerade, där vi tittar på möjligheten att ha en obligatorisk A-kassa för alla som har en fast förankring på arbetsmarknaden. Blir det en sån? Och den utredningen sitter och tittar på hur man ska kunna lösa de problemen. Och i grunden tycker jag att det är bra med en obligatorisk sjukförsäkring, det har vi. En obligatorisk A-kassa skulle också vara bra. Men just nu när vi står inför den här hotfulla situationen som jag ändå vill säga att det är, när det händer väldigt mycket runt omkring oss, då är det viktigt att skapa jobb och sysselsättningstillfällen så att Anna får ett jobb och kan leva på 100% av sin lön. Det tror jag är absolut det mest prioriterade. Jag tror att regeringen vill att man ska betala till en försäkring som ni kan göra sämre och sämre, för man har ingen möjlighet att gå ur den om du gör den obligatorisk. Men vi måste ha en försäkring som människor finner det lönt att betala till. Och då måste den vara värd namnet så att man har en trygghet när man förlorar jobbet. En olycka ska kunna komma ensam och man ska kunna koncentrera sig på att skaffa sig ett nytt jobb och inte behöva vara rädd för att inte kunna försörjas eller behöva sälja sitt hus. Men finns det inte en risk att man inte anstränger sig lika mycket och hitta ett jobb om man lever gott på A-kassa? Man lever inte gott på A-kassa och jag tror inte det finns jag tror inte det finns någon som är arbetslös som inget hellre vill än att ha ett arbete. Jag tror Anna skulle inget hellre vill än att ha ett arbete. Man väljer inte att vara arbetslös. Okay. Att försörja sig med egen lön är en oerhört stark drivkraft. Vi är inte ett folk av latmaskar. Nej, tack, håller jag med om. Ett jobb, det är det som det handlar om. Tack så mycket. A-kassan kommer inte att höja så länge Hillevi Engström får bestämma. Ylva Johansson skulle vilja höja. Tack så mycket för att ni kom.